11 ekipage bakom bilen som har cirka 100 meter kvar till start. Bilen har släppt fältet i V65s tredje avdelning. Snabb ut nummer 2, United Ås. De laddar också utifrån nummer 3, All American Candy, 5, Oso. 3, All American Candy leder med 5, Oso på utsidan i rygg på ledaren. Finns nummer 2, United Ås. Favoriten 1, Michael November, har kommit ut som tredje häst i andra spår. Har framför sig i andra utvändigt nummer 7, Deborah Sund, och attackerar ett Michael November i tredje halvvarvet på 11,9. Michael November tillbaks i tredje utvändigt. Tittar vi längre ner i fältet har vi fjärde utvändigt för 6 och Vita Bork, tredje invändigt 9, Janky Flair, fjärde invändigt 11, Björk och Snisse som femte häst i andra spår, 12, Lady Monte Cristo näst sist på innen. Nummer 10, Knaborg Stisa, allra sist på innerspåret, 8, Lover Rock. Ledande 3, All American Candy, ut på den sista bortre långsidan, passerar 1000 meter på kilometertiden, 13,9, har på utsidan 5, Oso. Där bakom följer i rygg på ledaren nummer 2, United Ås. Attack i tredje nu från nummer 7, Deborah Sund, får med sig ett Michael November i angreppet. Vi har dem i slutsvängen, 350 meter ifrån mål med nummer 3, All American Candy, ledningen. Attack i tredje, 7, Deborah Sund är bakom ett Michael November. Det är nummer 3, All American Candy, som leder vid upploppets början i tredje spår. 4, 7, Deborah Sund. Luckan kommer för 2, United då, som är ute i andra spår. Men det är 3, All American Candy, som glider undan. Invändigt spurtar också 9, Janky Flair mot mål. Åke Svanstedt, 3, All American Candy. Resultat till lopp 5, V65-3. Här segrade nummer 3, All American Candy, Åke Svanstedt. Före 2, United Ås, Angelica Jonsson. Och 9, Janky Flair, André Eklund. Ordningsföljd 3, 2, 9. Segrande All American Candy är uppfödd av Roy Benz i Halmstad. Ägd av Sikroma Horse AB Växjö. Tränad och körd av Åke Svanstedt. Som vi hälsar välkommen fram till vinnarcirkeln för prisutdelning. Varsågoda. Åke Svanstedt går in i Åbys vinnarcirkeln för andra gången denna kvällen. Återigen med ett leende på läpparna. Gratulerar. Ja, tack. Vart var det största problemet i det här loppet? Den största utmaningen för dig? Ja, det var väl, ja, det blev bra hela tiden tycker jag. Han är ju väldigt startsnabb och fick ledningen och fick köra rätt så sakta. Han gick undan säkert till slut. Du har ju sett Kenneth Haugstads häst på slutet och var väl ändå lite imponerad av den. Hur bra koll hade du på den under loppet? Nej, jag hade ingen koll alls var han hamnade. Så du körde bara ditt eget race hela tiden? Ja, jag gjorde det. 300 kvar, hur tyckte du det kändes i det läget? Det kändes bra. Hur bra då?
Ja, det var ju bara elda på då. Det var inte så lång bit kvar så. Om vi snackar kortlopp på V75 och All American Canyon, kan det duga? Jag vet inte, det skulle vara bra start på våra hästar på Umeå. Det är rätt så bra, men jag tycker att det var lite ojämn ändå. Så han kanske inte räcker på V75 riktigt, men så här lopp duger ju bra i. Och får han jämn hela tiden kanske räcker lite ännu längre? Ja, vi får väl se. Vi får nöta på starten och se om han kan bli lite jämnare. Vad tycker du om Covington Oz och Go Johnny Go Go Go? De gick bra lopp båda två, så jag är nöjd med dem. Två segrar hittills, inte så illa? Nej, det är jag nöjd med. Grattis! Tack! Vi applåderar Åke Svanstedt som vinner lopp 5 V6M Arlingen 3 med All American Candy. Här segrifierar All American Candy och Åke Svanstedt efter segern i lopp 5, V65-3.